Då var det dags. Då var det måndag igen, pojkar och flickor. Det vi har att göra idag. Vi ska se, det är april nu. Så att ullen ska säljas. Vilket är riktigt jävla fint. De har fortfarande mat så de klarar sig jättebra. Vi ska ge korna lite mat förmodligen. De har väl så de klarar sig, men... Ja, vi ger dem ändå en bal. De börjar bli gamla nu. Det är roligt. Hönorna har det jättebra. Fåren har det jättebra också. Ja. Perfekt. Vi ska se. Vi har ogräs har vi också. Massor med ogräs som måste sprayas. På båda fälten skulle jag kunna tänka mig. Sen är väl egentligen frågan helt enkelt. Om man ska... Och här, växthusen håller på för fullt. Inga konstigheter. Det börjar komma lite sallad. Frågan är om man helt enkelt ska... Vi kolla priset på... På väg uppåt fortfarande. April är bästa månaden. Maj kanske något lite bättre. Men 2-1 är det vi letar efter. Vi över det med råge. Så det var lite roligt. Men jag tror att vi ändå ska börja med att spraya så att det priset kan få gå upp lite till. Nu har vi ju spelet uppdaterat också så att förmodligen kommer det vara lite lagg här i början. Jag har flygit över hela kartan men jag räknar ändå med att det kommer vara lite lagg här. Första som händer. Jag ser, vi ska lasta av det här först. Ställer det där. Ska vi se, det borde väl vara ogräsmedel. Båda dem, ja. Sen vi kan fylla upp det i ägg. Undrar om det är rätt så bra pris också nu kanske. Vi skulle faktiskt kunna ha så. Så. Let's do some spraying. Jag skulle väl tro att det här går ganska så fort. Vi har en bra sprayare och fälten är inte görstora. Så det borde gå rätt så fiffigt det här, tänker jag mig. Det är ju de två fälten bara. Pratar ju om att köpa nya fält också. Och det kanske är lite läge för det snart egentligen. Tänker på att pengar finns det rätt så mycket nu. 21 000 och vi hade ju några fält som inte var så där gördyra. Vi har lite utgifter, vi ska ha flytgödselspridare, vi kan ju köpa loss lite verktyg, eller verktyg, lite implement som vi har. Kanske att vi köper något fält, kanske inte. Jag hade velat ha något mer fält som man kan odla i. Odla något roligt. Jag vet bara inte vilket man ska köpa. Det är rätt framför det här. Det är ju alldeles för stort. Det går inte. Det finns ju lite andra fält. Så att jag tror att alla fält är gödslade, va? Det måste vi också kolla. Men jag är rätt så säker på det. Vi måste kolla så gräsfälten är gödslade. Så får vi nog ha köpt oss en flytgödselspridare. Och börja använda flytgödsel nu. För gödningsmedlet var... Ja, det var ju 130 liter kvar eller något bara. Typ. Men vi sprayar de här två fälterna så ses vi om en pytteliten stund. En pytteliten. Måste vi bara se så att gräsfälterna är gödslade. Jag tror att allting ska vara... Där är gödslat, gräset är gödslat, där är gödslat och där är gödslat. Perfekt.
Behöver inte bry oss om det. Då är det ju egentligen ägg och ull, tänker jag. Ägg är jättedåligt i april. Det är sämsta möjliga månaden. Jag skulle kunna tänka mig att vi säljer ägg i juni då. Oj. Då kan jag komma nära den också. Juni är en bra månad för att sälja ägg då. Med andra ord. Här har vi lite gödsel. Gödningsmedel. Då behöver vi inte ha någon flytgödsel just nu. Det är ju alldeles lysande. Det håller på att stiga fortfarande. Så att jag tror vi lugnar oss lite med att sälja ullen. Det vi ska göra däremot är att ge korna en höbal. Jag tror att de borde ta hela balen. Jag slutar med att vi får ta två. Någon gång här. Men jag tror att en räcker till att börja med nu i alla fall. Jag vet om de ska ha något halm också kanske. Det kan vara så att de behöver lite mer halm snart också. Det får vi se. Det får vi se. Men alltså i övrigt, det här är en ganska seg månad så sett. Frågan är om man kanske ska kolla på och köpa något fält. För att gräset har inte växt färdigt. Det är ju inte färdigt förrän nästa månad. Så att där är ju ingen idé att vi ens gör någonting. Det går att klippa nu. Det står att det är redo att klippa. Ja, så där. Det blir faktiskt fullt. Det står att det är redo att klippas. Men det är ju en växtmånad kvar på det. Jag ska bara kolla hur de har det med halm. Det är rätt så mycket. Men vi kan ändå ställa en bal till där. Tänker jag mig. Börjar det bli någon naturgödsel? Ja, för fan. Det börjar ändå komma en hel del. Jag tror att vi tar en bal. Ställer där. Deras produktivitet är ju inte den högsta exakt just nu. Men... Oh. Jag tänker... Åh, jävlar. Jag funderar nästan på om vi inte ska... Kolla lite på TMR. För att jag vet att jag installerade faktiskt några mods. Och det enda vi behöver, utan det vi har, det är ju faktiskt en ensilage. Och det kan vi ju få tag på väldigt enkelt. Har ju den inblastaren. Och får de TMR så betyder det också att de producerar mer. Ingenting exakt just nu, men ändå någonting för framtiden. Jag får med att de var rätt så billiga, de... Den var ju ganska dyr såklart. Det var ju de här två, Vertigo. Ja. Den... Ja. De kostar ju lite. 12 kubik. Vad är det typ? Det är en hö, en ensilage. Och sen lite halm eller? Vad kan det bli? Vad kan det vara? Något sånt. Åh. Känns... Är det så att det stämmer så som jag säger? Att de får 80% effektivitet av hö? Så är det ju inte riktigt värt att skaffa någon TMR-blandare. För då kan de ju bara äta hö. 80% är ändå ganska så jävla bra skulle jag säga. Så att... Ja. Skriv vad ni tycker faktiskt om det. Tycker ni att jag ska skaffa en matmixer? Så man kan ju alltid ha en på Lee's Tone. Så kommer inte den kosta så mycket. Om man säger, om vi tar den lilla 12 kubikaren där. Den är ju ganska liten i och för sig. Men 12 kubik, det är, vad var det, 20 000 är ju max hos korna. Så att det är ändå, den är ändå rimlig för den kohagen som vi har. Och det är... Den är 94 spänn om dagen. Det blir ju helt plötsligt inte speciellt mycket pengar. Så att det är ju absolut någonting att fundera på. Men jag tror att då skulle man nog behövt ett gräsfält till. För då måste vi liksom ha både hö och en slars. Så ett gräsfält till hade nog inte varit helt fel. Jag kollade ju lite granna på... Nu ska vi se här. Vi ska lasta på ullen först. Nej, vi kan lugna oss lite grann med ullen. Parkera här så länge. Vill kunna lasta på det i och för sig, men vi lugnar oss där så länge.
Det var ju ett par små fält runt omkring här som jag kollade på. Där. 107, 105, 48, 47 har vi ju. De potentiella. 113 där. 7 och 8. Där för 15. 113 är ju. Det är ju rätt så bra det här fältet egentligen. Det är väldigt nära. Och det är en gröda i där som är gödslad 100% också. Det här fältet kanske man skulle tagit och gjort till ett gräsfält. Egentligen skörda det här då, of course, betet som är här. Men sen göra det till ett gräsfält. 7 och 8. Ja, vad fan. Det är väl egentligen inget att be för. Då tycker jag att vi gör. 7-8. På lite mer mark. 14 000 kvar. Jag hade ju velat ha. Vilken är billigast av de två? 123an. Men den ligger lite mer off. Jag hade hellre haft den egentligen. Vid tennisplanen här. Fotbollsplan. Åh, jävlar vilka fotbollar. Det är ju det som är här nere då. Det är redo att skördas. Korn. 100% gödslat. Ooh. Nej, kan ju inte köra helt slut på pengarna. Vi har ull att sälja. Jag vet inte hur mycket pengar det här kommer bli. Jag tror inte det blir så där överdrivet mycket egentligen, va? Eftersom att. Oj. Det är ändå en del pallar alltså. Det är ju faktiskt ganska många pallar. Är det första gången vi får utdelning för fåren eller? Vad är det? 1 000 per pall. Så att det blir ju. Det är ändå några tusen där. Vi får ju vara priset uppe på 1 200 för en pall. Med den lilla också. Att det blir inte så där gör mycket pengar, men det blir ändå kommer nog ändå bli en hel del. Jag tror att vi behöver satsa rätt så mycket på gräs skörderiet. För ensilage som vi märkte ger ju en satans massa pengar alltså. Vi ska se också vart hade vi bäst pris på ull. Spinneri. Vart är det då? Det är inte så jättestor prisskillnad. Där borta har jag varit och sålt innan. Jag skulle säga, är det här precis i närheten så. Nej, det är på samma. Är de på samma ställe? Jaha. Ja, men då så. Då drar vi bort dit då. Om vi tar den här vägen, bakvägen här som jag aldrig använder av någon anledning. Nu kör vi bort här. Jävla JCB-erna och allt vad fan det nu är. Och kör. Nu vi ser, nu är det inne i den här. Det här inne är det vi ska sälja. Är det bara att köra mot porten? Eller får man öppna den själv? Nej, får man hoppa ut och öppna själv tydligen. Nej.
Vänta, vänta lite nu, det här känner jag igen. Vad fan var det? Det här känner jag igen jättemycket. Den gick öppna. Ja, man ska nog köra in ifrån. Kan det vara så att man ska köra in från ett visst håll eller? Jaja, skitsamma. Nu är vi inne i alla fall. Och så säljer vi. 11 000. Det var fan inte dåligt. Det var fan inte dåligt. Frågan är om man ska köpa det fältet också då i så fall. För 11 000, vad kostade det? Det kostade 15 och det var redo att skördas. Då kan man ju faktiskt... 105 var det. Lite sugen är man ju. 15 000. Det är ju alldeles för dyrt. Det hade ju varit bra också. 28, 13, 18. De har ju varit goda att köpa också. Men det är ju för mycket pengar. Vi får börja med den. Jag tror vi tar 111 faktiskt. Loco. Helvete, helt jävla garn här nu. Men det är ändå gött att... Oj, jävlar. Det är gött att äga lite mer mark. Det behövs. Men det var ju redo att skörda. Så att jag tycker vi tar och hyr en tröska. Och så kör vi bara på. Jag tror vi tar Ferguson-tröskan igen. För att den... Jag gillade den. Jag tyckte den var... Den passade in väldigt bra till liksom hela miljön och allting. Så jag tror att vi kör på den igen. Och så tänker jag att den här gången lämnar vi inte tillbaka tröskan. Vi satsar på lite sån här lease to own. Behöver vi få in pengar då kontinuerligt såklart. Men jag tror inte att det blir så jävla dyrt att ha det leasat ändå. Så kan den stå på gården. Och så köper vi loss den när tillfälle finns. Skulle vi försöka köpt lite flytgödselgrejer och sånt. Skulle köpt loss klipputrustningen och... Det tar vi en annan gång. Alltså jag har ju oftast väldigt bra planer i huvudet. Problemet är bara att jag fullföljer dem ju inte så ofta. Jag är lite impulsiv skulle man väl kunna säga. Men jag fick lite feeling bara. Helvete. Vi har ju äggen också nästa månad. Eller nästa. Som ger lite inkomst. Vi har mer trän att ta ner. Det finns ju att ta av i skogen. Så att jag är inte speciellt orolig faktiskt. Inte överhuvudtaget. Får nog ändå säga. Frågan är, ska vi åka bort med kärran? Jag tycker att vi gör det faktiskt. Plus att vi har ju det vetefältet. Det är nog fan redo nästa avsnitt. Skulle jag kunna tänka mig. Det såg ut som att det var... Det är nog bara ett växtstadie från att bli färdigt. Skulle jag ju tro. Och det blir svinbra. Och det blir svinbra som gräsfält. Frågan är om vi kanske ska ha det här som ett gräsfält också sen. Kanske. Vi får se. Nej! Nej, det här har vi nog inte som gräsfält. Ja, kanske. Ja, det bestämmer vi en annan gång. Vi ska ha en tröska i alla fall. En jättefin. Jag har ju faktiskt den också. De två. Vad kostade den här John Deeren? 20. Ja, ah, det var bra pris. Det var faktiskt väldigt bra pris. Frågan är om man ska ta den med en hytt. Om vi nu ska hyra den här långtidshyraren. 4 500. Nej, fuel tank. Nej. Redder, chipper, redder ska vara. Secondary light, antenna, exhaust, cabin. Då går den upp 8 papp. Det gillar jag faktiskt inte. Den har tak. Nöjer oss med det. Tusen, 25 per arbetsdag är 201. Det är inga konstigheter. Den kan man nog ha på långtidshyra. Alltså. Och den kostar 60. Det är... Plus att nu är det ju faktiskt så att vi betalar ju av skiten. Så
att det är ändå pengar som går rätt till att betala tillbaka, eller betala den här helt och hållet. Sen så gillar ju jag det här att man kan köra från första person väldigt enkelt med den här tröskan, eftersom att den är liksom, ytten är lite offset, den är inte i mitten som de flesta andra tröskorna på det här spelet. Se om vi klarar att ta oss hela vägen dit också utan att få allt för jobbiga möten här nu. Det gör vi nog. En liten spontan skörd av våra egna fält nu då. Det var ju fan inte helt illa, måste jag säga. Slut. Ja. Eller ut. Ja. Nu så. Det var en liten chock det här egentligen, men... it had to be done. Det blir ju svinbra det här. Det är klart som fan att vi måste ju ha mer fält. Så är det bara. Men vi har lite inkomst i bakgrunden, det är klart. Men det har vi ju lite grann med växthus, vi har hönor, vi har får, vi har kor. Men det är liksom annat som måste in också. Och det här är ju bara bra, vi måste ju ha det här för att hålla liv i våra djur. Det här är ju hönmat, korn, och sen så får vi ju halm från det här också. Och det behöver vi ju till kossorna. Så att de kan producera skit. Så vi kan odla på våra fält och allt. Det är en sån här riktig circle of life. Och det är så jag vill ha den här gården också. Det ska vara en sån här riktigt god circle of life bara. Vi ska använda allting som produceras. Vi ska liksom använda allt. Det ska bara vara så. Vi ska inte behöva köpa gödningsmedel. Det är ogräsmedel. Kommer vi behöva köpa. För göra det själv. Det går. Det finns en mod jag hade på Cornlands. Men nej, samtidigt, nej. Ja, i och för sig, nej, den ska vi ta. Jag får med att den var ganska dyr också, den produktionen, så att det är lika bra att köpa skiten, tänker jag. Det tycker jag i alla fall, så tycker jag. Men vi timelapsar det här, så är det här färdigt på ett nafs. Det borde väl gå på en 5-10 minuter, tänker jag mig. Då håller jag hatten. Okej, okay. Ja, nu kör vi. Jag tänker det är lika bra att sälja det här ändå. Eftersom att det är långt kvar tills det blir bra pris i det här igen. På det här. Och vi har ju mer vete så att hönmat finns. Så det var nog lika bra att sälja. Det var ändå hyfsat pris. Det var på väg nedåt. Men det var ändå godtagligt här. Så 3 och 6 får vi tillbaka. Bara genom att köpa fältet, egentligen. Det var ju egentligen gratis det som var gjort där. Så att det är ju svinbra. Då är vi uppe på 12 000 igen. Det är ändå bra. Vi är i en bra position nu, skulle jag vilja påstå. Väldigt bra position. Ja, jag gillar det här. Jag gillar det här. Lite fältexpansioner.
Det börjar liksom ta sig. Sen är det klart att vi har lite ekonomisk situation med tanke på att allting är leasat. Det är inte det en toppenbra situation att vara i egentligen. Samtidigt så är jag inte ett dugg jävla orolig, måste jag säga. Vi ska se. Vi ska ha balpressen först och främst. Tycker jag. Så kan vi åka tillbaka hit sen och köra. Nu ska vi se vart fan har jag ställt balpressen då. Den står här inne, va? Där har jag ställt. Där är gräsklipparna. Just det. Just det, så gjorde jag. Jag är helt glömt av det här. Jag spelade in alla de förra avsnitten spelade jag in under påskhelgen. Bulka ihop till sin helvete. Så att det var ganska länge sedan jag spelade nu faktiskt. Nu har vi hö i här, men ja, det är ju som det. Det hade ju varit bättre. Ja, det blir ju bättre nästa gång. Då kan vi ju göra... Halmet som är kvar kommer bli konverterat till hö då. Det är ju faktiskt bättre. Men halm är lika viktigt det. Skulle det svämma över av halm till slut så är det bara att åka och sälja skiten. Men vi ska ta hand om det. På ett ansvarsfullt sätt. Oavsett. Att vi börjar väl bala det här. Det är väl inga större konstigheter. Automatiskt släpp ska vi ha på. Då vill vi se hur många bollar det blir. Jag skulle tippa på att det ändå blir 4-5 stycken här. Det är ju inte helt jävla illa. Även det är ju rent praktiskt pengar in egentligen. Nu kommer det ju inte bli pengar och det här. Vi kommer inte sälja dem. Men jävla högljutt inne på den skolan. Eller vad det nu är som är där. Oj, oj, oj. Nej, vi kommer ju inte sälja det här. Så att det blir ju inte pengar så sett. Men det kommer ju bli skit av det. Och det är ju bra. Han är lite godare och bala i första person faktiskt. Tycker ändå det. Och hålla koll på när balarna kommer ut. Du missar att den släpper. Ja, men en 5-6 stycken, tror jag. 5. Eller vad? 5 lär det ju bli. Helvete, vad gött. Här skulle man ju egentligen rent praktiskt kunna placera ut någonting i den här lilla nersidan här, om man säger. Mm. Ja. Ja, vi har... Ta ner det de tränar där. Gör en liten väg ner där och så har någon typ av produktion där nere. Kanske hade kunnat varit något egentligen. Då har man bara den här översta delen så att det blir en rektangel. För att, ja, som jag har pratat om innan. Som det fältet som är på gårdsplan typ. Det är ju lite konstig form på det och det blir lite så här. Det är inte bökigt så sätt egentligen. Men det är ju ändå liksom lättare att ha en... Alltså en fyrkant. Om den är rektangulär eller kvadratisk spelar ju ingen roll. Men bara det är liksom fyra kanter på skiten så är det ju... Allt blir så mycket lättare. Men jag har ingen aning om vad det skulle vara för typ av produktion i så fall. Jag vet att det har kommit några interaktiva produktioner. Där du liksom får gå in och göra saker själv. Jag vet att det finns till exempel ett bakeri. Där du liksom... Ja, men där du bakar bröd mer själv. Det är inte bara att du slänger in mjöl och så blir det bröd. Som bageriet som finns i originalspelet. Utan du får liksom ha salt och jäst ska du blanda och vatten. Så gör du det till en deg. Sen får du liksom själv slänga in degen i ugnen. Och så blir det brödlimper då. Ingen aning vad det kostar. Jag kan tänka mig att det är ganska dyrt. Men det kanske ändå hade varit rätt så roligt. Jag vet inte. Någon slags billig produktion kanske kunde varit något. Eller kanske en kolada till här nere.
Vad vet jag? Kolada till och så kör man ett gräsfält här. Jag vet inte. Vi får se lite hur... Det heter inte kolada va? Det heter väl laggård? Jag säger fel där hela tiden. Jag kan tänka mig att folk blir irriterade på mig. Laggård heter det ju. Visst fan gör det? Kolada. Men fan säger den så? Nej men det finns lite sådana grejer man skulle kunna göra. Laggården är ju inte fulla nu. Jag är ju inte helt säker på hur mycket de korna kommer kräva av mig i slutändan. Jag skulle kunna tänka mig att de... När det väl blir fullt där så är det nog nästan så att det blir väldigt mycket jobb att ta hand om dem. Så att jag skulle kunna tänka mig att vi kanske inte ska ha en laggård till. Utan det är nog rätt så lagom. Jag tror att det var kapacitet på 30 kor va? 30 kor är... Det kan vara rätt så mycket jobb med det. Så att, ja. Ja, ja. Droppar av den även där då. Och så ska vi se om vi kan ta med oss balkärran. Och vi har kört bort. Och så får vi även ha bort. Även ha bort, oj oj oj. Nu går det undan här så. Eller skåparen. Vi kan lasta på skiten. Oj, nu har jag bara missat av bort den här. Ja men det känns ändå bra. Nära och bra till det här fältet. Vi har en liten bakväg här. Ett jävla väsen från skolan bara. Men vi får överleva med att det är en massa snorungar där som håller på och... Vad de nu gör där inne. Skriker och gapar. Jävla väsen. Kolla fönstret och glor. Vi ser, 5 bal blir det. Det är inte så jävla illa pinkat ändå. Jag får säga vad jag tycker. Om hej och hå. Jag tror vi tar och timelapsar det här också. Så kan jag få... Lastat på dem här och förhoppningsvis lastat av dem på gårdsplan också. Tror att det ska ha kommit ut en uppdatering nu med bal... Att det ska vara lättare att hantera balarna. För mig att jag läste det i changeloggen. Det kom en uppdatering ganska nyss här. Ja, det sa jag i början. Så att... Jag vet inte om det var så att det krånglade lite grann innan. Jag hade ju lite problem med att hålla på med balarna. Samtidigt så var det inte sånt jätteproblem tycker jag. Men ändå att de var lite krångligare än vanligt upplevde jag. Och uppenbarligen så var det ju något som var fel eftersom att det stod i changeloggen att de har fixat till något med balhanteringen. Exakt vad det var det vet jag inte men. Skitsamma. Det här verkar ju flyta på i alla fall. Så att vi ses när de här är avlastade på gårdsplanen hemma. Står fint uppradade. Där de andra har handbollarna. Men sådär. Det kan väl vara ett fint sätt att knyta ihop den här dagen.
Då har vi alltså lite nya fält. Vi har lite mer halmbalar. Vi har en tröska som står där nu. Den är ju ish våran. Ja, lite mer balar. Ja, det börjar ändå knyta ihop sig på något fint sätt det här. Jag tror att det är liksom... Jag trodde det var en bal som låg här. Det börjar bli en fin liten gård det här tycker jag. Det börjar bli lite liksom grejer som man kan göra här nu. Lite mer valmöjligheter. Vi ser hur många... Nu har de tagit all hö där i alla fall. Vi har 11 kor av 30. De tar typ en bal om dagen. Så det kommer ju bli mer än 2 om dagen. Sen. Så mer gräsfält behövs. Jag tror att det fältet där, efter att det blir skördat, så kommer det att sås gräs på det. Det blir förhoppningsvis nästa avsnitt. Så kan vi skörda det fältet. 107. Ja, det är väldigt mörkt. Det är i och för sig lite mörkare. Det kanske är 2 avsnitt kvar. Ah, skulle det inte lira så jag tänker annars att vi sår de 2 samtidigt. Men annars så det fältet sår vi nästa avsnitt. Det är inga konstigheter där. Men oavsett så ska ni ha stort tack för att ni har tittat. Gillar ni det här, ge tummen upp. Snälla, det hjälper mig otroligt mycket. Och jag älskar era kommentarer också. Så kommentera vad ni tycker och tänker. Och om ni vill att jag ska göra något annorlunda, så skriv gärna det också. Lite förslag, lite inputs. Men jag gillar det här. Jag gillar liksom hålla det småskaligt. Och det är en fin liten gård. Jag trivs. Jag trivs bra här. Vi ses om en vecka. Härligt.